är det ytterligare dags för ännu ett äventyr och vi ska då hitta fynd idag. Vart är vi någonstans? Vi är i Roxen i Linköping. Och vi har då fått nya tillstånd äntligen. Alltså vi ansökte om tillstånd i juni och det har då tagit ungefär 8 veckor. Men nu har vi i alla fall nya tillstånd. Och nu ska vi då se vad som befinner sig för skatter här i Roxen. Det är nog ganska stor sjö. Jag ska bara snurra runt och visa lite view där. Och jag måste ringa till morsan i Linköping. Britt-Marie, köp för fan. I alla fall kära vänner, vi tänker som så här. Vad är planen då? Vi tar och börjar med lite land. Och vart det som så hoppar jag in i vattnet och kör. Ja. Det är dock ganska mycket stenar. Men jag ska vara helt ärlig, det här är inte det första stället vi var på. Vi var i Varamon i Motala. Ja. Såg du en geting eller? Nej, då har spindelnät i håret. Jaha, nej i alla fall. Vi var i Varamon och det såg ut som så här. Och som ni då såg, alltså det var storm, men här är det sjukt mycket lugnare, så Varamon kommer vi dra till en annan dag. Men jag tänker att jag ska inte prata så mycket, vi tar helt enkelt och sätter igång. Jag har redan på mig dräkten, nu tar vi packar upp allting och så börjar vi söka på land. Okej då Doran, här har vi vår första signal, 27, 22, 18. Jag bara lokalisera vart det är någonstans. Ska vi ta och kolla om den är kvar? Ja, den är fortfarande kvar här. Hittar du något? Ja. Någonting av metall. Vad kan det vara? Oj, det är något stort ju. Det är ingen pengen, men ja, vad är det för någonting? En sked. En gammal sleten sked. Men du, medan du letade där, så märkte jag här. Eller? Jag fick nyss upp signal där. Kolla. Vi har någonting här inne Doris, ganska stark signal. Okay. Exakt under där jag är just nu. Är det smycke? Nej, det ser ut som tenn eller något. Nej, det är gammalt folie. Är det gammalt folie? Ja. Tråk. Några första skatter hittar i alla fall. Ja, en liten sked och en liten tennbit. Ja. Okej då, här har vi någonting 31 Doris, vilket då är ganska högt. Ska jag försöka lokalisera det. Men någonstans där nere. Jag tänker att du kan gräva bort lite så kör jag med detektorn igen och ser om du får bort den eller inte. Kolla då. Okej då, här får jag upp ganska starka signaler. Det är någonting kvar här. Det är verkligen någonting om jag gör så här där. Det är metalliskt överallt. Okej då. Var det nu än är så har jag hittat det då. Har du? Är du redo Doris? Ja, jag håller det i min hand. Jag vet ännu inte vad det är, men... Tråk! Vad är det då? En stor rostig spik ser ut som. Vad kul, nu fortsätter vi. Ja, nu fortsätter vi. Men det här var ett jättekul fynd, men ja, vi stoppar ner den i väskan. Jag skojar, jag glömde väskan hemma idag. Doran, håll våra skatter redo. Ta betänket för det här hålet. Vad kul det var. Ja, men det hade varit roligare om det var någonting av lite mer av men värde. Men det här är ju liksom så här en gammal... Alltså jag kan tänka sig ibland undra hur tusan den hamnade där. Okej då, stor signal. 23, 16, 13, 17, 22. Exakt här över då. Något stort här Doris. Kolla. Det är den. Åh, vad försiktigt. Vad är det för något? Det är någonting. Det är den där som ger utslag. Ja, något stort är det. Alltså, kolla. Det är ju något... Den kan skäras. Det ser ut att vara någon slags blåtbit av något slag, eller? Alltså, den sitter som smäck. Jag får inte upp den. Skiter i den. Jag vet ju inte heller hur stor den är, men jag vill ju inte heller låta den ligga kvar. Men alltså jag kan ju inte liksom stå och gräva upp i halva stranden för att ta upp en metallbit. Den var dock ganska långt ner, men alltså jag har ingen aning om vad det är för något. Det är ju ingenting av värde. Jag tänker din pappa kan ju få uppgift att ta upp den. Ja, vi tar och söker vidare så får farsan helt enkelt ta upp den här och kasta den. Alltså kolla nära, kolla. Jag vet inte vad det är, men oavsett hur mycket jag drar, den går inte upp. Jag vet inte hur långt ner den går, men alltså det är verkligen stopp och den är även vass. Så farsan får ta upp den här kastan så fortsätter vi helt enkelt att leta. Okej då, här tror jag vi har en stark signal 37, vilket är riktigt högt.
Hittar du något? Nej! Tråk. En spik! Tråkigt! Ja, det finns bara skräp på den här stranden, så vi tänker att Christian får hoppa i vattnet och kolla om han hittar något. Okej då, då kör vi då. Jag vet inte, det blåser ganska mycket, så jag får nog klippa till när jag hittar saker. Får se om det är kallt. Åh, det var inte så jättefarligt faktiskt. Men väldigt mycket alger. Herregud, alltså den här botten var inte bra. Alltså, det är bara massa sten. Men vi hittade i alla fall en bit av en kätting. Okej då, vi har hittat någonting här nere. Jag glömde ju dessvärre min sån här väska där och samla på mig allting hemma. Så jag får dessvärre använda en sån här gammal bananpåse. Men i alla fall, nu ska vi se om du kan lyckas få upp vad det nu är som piper här nere. Ganska stark signal på 23, vilket då är ganska lovande. Men det är lite halvjobbigt med den här stenbotten alltså. Det kommer så himla mycket upp i själva hinken. Det är bara så mycket sten här. Där! Pingen! Det här är då en tvåöring från 1954. Okej då, det verkar som om vi har fått upp någonting i alla fall. Måste jag bara sortera igenom det här Mount Everest och se om jag kan hitta. Alltså det här var ju sjukt jobbigt ställe. Alltså jag märker det finns ju bra mycket med grejer. Men allting är liksom gömt bland annat, så ni ser ju själva hur mycket sten det är. Där, kolla kära vänner. Alltså det här var sjukt. Två mynt på exakt samma ställe. Och det båda ser då ut att vara en krona. Alltså det finns bra grejer på det här stället. Men helt ärligt, det är så sjukt mycket stenar och det gör det sjukt jobbigt att hitta allting. Åh, jag såg precis någonting kära vänner. Herregud, ursäkta mig. Kolla. Alltså kolla. Jäklar. Alltså jag hoppas på det. Tänk om den är riktig. Nej, jag har ingen aning, men alltså shit vad coolt. Kolla! Alltså, ser ni vad den glimrar, eller? Wow! Vi har någonting här i. Det är ingen som har gått här innan, för det är så jobbigt att göra med gråleran och stenarna. Doris! Alltså, herregud! Kolla hylsan! Det här är tydligen från en studsare, säger Doris. Alltså, wow! Shit alltså, men ja, vi tar och spannar in det här mer när vi kommer hem. Varsågod! Det var bara geting vid dig. Alltså på riktigt, jag tror det är en riktig. Ja, det är riktig. Diamant alltså. Jaha, jag tror du menar hylsan, ja. Nej, kolla. Pengen! Det här är en tia. Varsågod. Pengen! Den är ifrån 1971. Gustav V1 Adolf, Sveriges konung. En 50-öring, Doris! Kolla, Doris! Ett drag. Ett fiskedrag. Och hittar vi två saker? Kroken som var till. Oj! Okej, varsågod. Ska vi se vad som kan finnas här idag? Pengen! ring! Ringen! Kolla! Wow! Jag kan nog se redan nu vad det är för något. Det här ser ut att vara någon slags gammalt örhänge av något slag. Ingen aning om det är äkta och det, men det tänker jag det tar vi och kollar senare när vi kommer hem.
Okej då. Det verkar som vad jag vill leta efter finns här under då. Ska vi kolla. Oh! Yes! Woohoo! Jag har ingen aning om vad det är för något. Det ser ut att vara någon slags ring. Och helt ärligt, alltså, jag vet inte. Jag kan inte så jättemycket om det här än så länge. Så jag vet inte om det är silver, om det kan vara guld. Jag har ingen aning, men jag tänker vi sparar den här så får Doris kolla när vi kommer hem. Inga signaler kvar i marken. Har vi då någonting här inne då? Se vad det kan vara då. Där, jag ser vad det är! Pengen! En krona. Ifrån, nej jag ser inte. Men, det kan ju finnas mer saker. Som innan hittade vi faktiskt 2 kronor på en gång. Men nej, det var bara pengen. Var det en var så är det då kvar i här någonstans där. Och jag tror jag hittar vad det var. Jag har ingen aning om vad det är för någonting dock. Det är... Ja, det ser ganska så snuskig ut på den där sidan måste jag ärligt talat säga. Men ja, är det något mer? Nej. Har vi någonting här inne? Jag tycker mig kunna se någonting där nere. Här har vi någonting. Det ser ut att vara ett R. Med diamanter på ska det vara. Ingen aning om det är äkta eller inte. Jag kan säga att jag ser redan vad jag har hittat. Jag har hittat en vinkork! Woho! Efter många timmars slit så är vi då hemma igen äntligen. Och vi har hittat en hel del faktiskt som jag tänkte att jag visar för er nu. Mycket pengar i vanlig ordning som vi alltid brukar hitta. Mycket enkronor, mycket... Det är inte jättekul liksom. Det är liksom enkronor. Alltså, tänk om de här skulle ha funkat idag. Wow, vad mycket pengar vi skulle ha. Men det gör de ju. Nej, inte enkronorna. Jo, enkronor funkar det då. Nej. Gör det inte det? Nej, det är nya enkronor och nya 2 kronor. Jaha. Ja, då har vi väldigt mycket onödiga pengar. Men det säger vi hittar någon 5-öring, någon 10, någon 10-öring och sådär. 5 cent? Alltså det här är aluminium, alltså det här är 5 cent ifrån 1991 latvisk. Känn. Nej, men det är inte 5 cent, det här är 5 centai från Litauen. Ja, jag menar det. Latvia. Jag tror det är Litauen i alla fall. Men alltså, jag mynten, alltså vårat rekord, våran äldsta är från 1907 och ingen av de här är då äldre än 1907. Så de tar vi och lägger bort. Och så går vi till det roliga. Den där var cool! Typ studsarskott eller något. Ett gevärshylsa. Alltså kolla på den. Alltså undra hur den här liksom hamnade. Är det någon som skjuter älg som simmar? Ja, men alltså den här det var ju riktigt stor. Vi har ju hittat den till en Glock 17 eller så här. Vad det heter, 11 mm. Glocken brorsa, Glocken! I alla fall, vad mer har vi? A earring darling. Jättefult. Ja. Schmeck. Är det äkta? Det är schmeck. Det var schmeck. Okej, okay, då lägger vi den och ser. Nu kommer vi till lite roliga saker. En ring. Jag har dock inte hittat en stämpel på eller någonting. Visserligen har jag inte gjort rent om än, så jag är oklar med det. Så det måste jag ta reda på. Men annars är det här schmeck. Men i dagens video kommer vi göra en ny grej. Sist gjorde vi rent det i videon. Men om man vill se liksom ringarna färdiga och fina, vad gör man då? Då följer ni... Shoutout Tarsianen. Då följer ni min Instagram så kommer jag att lägga ut på story. Ja. När videon, samma dag som videon är släppt så ska de vara färdiga och putsade. Så nu, efter ni har sett videon samma dag så kommer det ligga en story på min Instagram. Ja, okej, okay, vad mer har vi då? Nu går vi till lite häftigare alltså, grejer. Nu kommer vi till det tunga artilleriet. Okej, okay, vad har vi då? Det här förstår ni, jag tror det här är skitgammalt. Kan vara riktiga diamanter. I don't know, men det är en stämpel på. Det är ett halssmycke. Ooh, ett R som är riktig. Som är riktig. Nej, som är riktig guld eller riktigt silver. Ja, och så ser man ju att det är lite stenar i här. Och det är hål igenom. Mm. Sen är det så här, jag vet inte om ni kan se, men det finns en liten stämpel här. Jag tror att det är silver faktiskt. 8, 9, 5 eller något. Ska jag försöka. Ja, där ser ni stämpeln lite där.
Det är svårt, jag får inte riktigt fokus, men ni såg lite där. Men det här är i alla fall R som är riktig. Ja, som är riktig. Ja. Ja, det var inte schmeck då. Det här var inte schmeck. Nej, nej. Sen har vi då hittat denna skönhet. Ooh, det var tjusig. Som ni ser på den här så ser den väldigt, väldigt gammal ut. Och jag kan säga att den väger en del. Jag har dock inte putsat upp den, jag har inte hittat någon stämpel i. Men jag ska hitta en stämpel i. För det här är ju vikingafynd alltså. Man vet ju inte, tänk om det där är så här riktig liksom ädelsten inuti. Yes. Men vad har du liksom researchat framåt förr i tiden? Just det, förr i tiden, alltså typ på vikingatiden och så här, för som jag sa innan, den här väger, alltså den är inte som silver, det är inte som, alltså det är någon tungmetall av något slag, heter guld tungmetall? Jag vet inte. Ja, men det är tungt i alla fall. Ja, det är tungt, det kan vi konstatera. Det är tungt. Men vi hittar ingen stämpel. Nej, och om den är jättegammal, om den är från typ så här, alltså vikingatiden eller något sånt, man hade ju inte stämplar då i grejer. Nej. Men vi har ju ganska mycket nu som vi inte vet är riktigt eller inte riktigt. Så vad ska vi göra? Vi ska faktiskt gå till pantbanken och värdera allting vi har. Se där vi har hittat med stenar i, om det är äkta ädelstenar eller om det bara är schmeck. Schmeck. Men yes. Ja, nu går vi bort från den där, så hoppar vi på nästa. Hur många saker har vi kvar? Två saker kvar, okej. Okay. Det här är min absoluta favorit, kan jag säga. Ja, ja. Titta på den här. Ja, ni hörde ju mig när jag skrek när jag hittade det där. Men jag hade ingen aning om den var äkta eller inte. Men jag tänker innan vi tar och avslöjar det kan ni få en liten close-up här. Så där ser den då ut. Alltså den är ju riktigt, riktigt tjusig. Alltså den är så jävla fin. Och även den här ser väldigt, väldigt, väldigt gammal ut. Ja, och vad kan du konstatera då efter att ha kollat på ringen, Doris? Det här är inte schmeck. Det är inte schmeck. Inte schmeck. Utan jag har hittat en liten, liten stämpel här. Jag behöver dock min lilla lupp. Som inte jag hittar för övrigt just nu. Men det har jag väl antagligen gjort tills jag lägger ut på story. Och även göra rent. Det kan vara en silverring. Men jag är ju lite intresserad av om det här... Tänk om det här är en riktig diamant. Ja. För om ni kollar under här. Det är ett hål här. Ja. Och ljuset kan komma igenom. Ja. Om det här är det så kommer jag inte... Gör dem av med den. Vad händer med den då? Alltså jag kan säga som så här. Det här händer. Den sitter bra. Den sitter där den sitter. I alla fall, kära vänner, dags för själva avslutet. The grand finale som ni alla har väntat på. Vad hittar vi det coolaste då? Vi har hittat våran första guldring. Och helt ärligt, när jag hittade den här. Jag har varit jätteglad. Sen bara, nej, det här är fake. Men Doris, vadå? Den var inte fake. Det är inte schmeck. Det var inte schmeck. Alltså kolla på den. Den är så sjukt fet. En klackring eller vad det hette? Yes, det är en klackring. Ska du ta fram den och visa den lite yes, så här? Yes, och så vill jag bara visa sidan här så folk ser att inte vi bara snackar skit. Alltså, ser ni alla stämplar i? Ja, vänta lite. Fokus. Där. Nu ser ni alla stämplar i. Äkta guld, brush. Alltså ser ni det här eller? Den är ju så sjukt fet alltså. Men som sagt, jag trodde det var fake när jag hittade den. Trodde att det var silver för det var så dåligt ljus där ute. Jaha. Så jag trodde ju, jag tänkte att det är silver. Ja. Men sen hittade jag kollade ju inte så noga heller. Så att jag tänkte att men vadå, det där är silver, men det är guld. Men i alla fall, kära vänner, gå in och följ Doris Tarsianen på Instagram så får ni se hur alla ringarna ser ut när de är restaurerade. Alltså som ni som känner mig. Ni som visst passar inte jag i guld. Nej, jag tycker inte det. Visst gör jag inte det. Nej. Jag tycker jag är jätteful i guld. Ja, du är mer en silverig kvinna liksom. Det är jag. Men i alla fall, kära vänner, tryck på den här knappen så ni inte missar vårt nästkommande äventyr. Och vill ni ha fler metalletarvideos så verkligen till att bomba tummen av knappen. Det tycker jag. Men då det säger hejdå. Toodaloo. I just do what I do. Ooh, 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 I just...